Det stämmer. Jag pratade alldeles nyss med den här ex-pojkvännen till Tova då, som tingsrätten har sagt har mördat Tova Moberg, och det kom han fram till väldigt snabbt efter att rättegången avslutades strax före jul, att den här ex-pojkvännen var skyldig till mordet. Och tingsrätten beslutade också då att det skulle genomföras en så kallad rättspsykiatrisk undersökning på den här ex-pojkvännen, och den är nu genomförd. Jag har precis pratat med mannens advokat, och den undersökningen säger då enligt mannens advokat att han vid det här tillfället inte led av någon allvarlig psykisk störning, och det kommer ju då att innebära nu att mannen kommer att kunna dömas till fängelse då istället för vård. Och åklagaren har ju yrkat på livstidsfängelse för honom. Det stämmer, och nu har man ju avsatt en dag nästa vecka för den här slutliga förhandlingen. Man har ju inväntat resultatet av den här rättspsykiatriska undersökningen, och nästa torsdag ska man då ha slutliga förhandlingar i Hudiksvalls tingsrätt, där man då ska så att säga bestämma det straff då den här mannen ska få, när man nu har klargjort då att man ändå återigen inte lider av en allvarlig psykisk störning. Och jag frågade precis advokaten, mannens advokat, vad innebär det då? Kommer han att dömas till fängelse? Och då säger advokaten, ja, det finns ju ingen annan så att säga möjlighet. Mm.